Varmt välkomna ska ni vara och jag är otroligt tacksam för alla ni som har stannat. Tack för lunchen. Jättegott. Tack för lunchen. Och vi är redo för att fortsätta vår eftermiddagsmöte. Innan vi gör det, låt oss be med en kort bön och se vad Herren har visat. Låt oss be. Kära himmelska far, vi ska studera ett otroligt viktigt tema och utan din hjälp så kommer vi inte förstå det. Och det är viktigt för oss att förstå det här, så vi ber att du leder oss och är med oss och hjälper mig att kunna uttrycka mig på ett sådant sätt så att var och en av oss kan förstå att detta. Vi ber i Jesu namn. Amen. Så titeln för det här föredraget är då: protesten är över. Alla vägar leder till Rom? Frågetecken. Beroende på hur vi är med tiden, vi kanske kommer ta en liten paus i mitten. Därför att vi vill förstå det, men jag vill inte heller påskynda och liksom stressa igenom det här. Och anledningen till att jag säger det, och anledningen till att jag inte vill att vi ska stressa detta. De senaste 10 månaderna har jag spenderat otroligt mycket tid på denna vitaliga studie. Under dessa 10 månader har jag läst otroligt många böcker för att verkligen få en så bra helhetsbild som möjligt över temat vi kommer behandla idag. Och i mina studier så har jag försökt att vara, och framförallt i presentationen, vara så opartisk och fördomsfri, men ändå vara trogen Bibeln och sjunde dags adventismens förståelse av eskatologi, det vill säga läran om den sista tiden. Och det här ämnet är inte bara av största vikt för oss endast, men även för alla som vill veta och få reda på vad det är som verkligen händer i världen. Kristna, religiösa och även icke-religiösa människor ställer den här frågan: vad är det som händer i världen? Vad är det som pågår i världen? Är det här verkligen hur allt ska vara? Och vänner, jag anser att Bibeln har och ger oss ett tillfredsställande svar på denna otroligt viktiga fråga. Enligt Bibelns profetier i Daniel och Uppenbarelseboken kommer en världsfederation att uppstå just innan Jesu andra ankomst. Men de som kommer att vara trogna Bibeln och Jesus kommer inte att ansluta sig till det. Och vi har nog alla läst de lite skrämmande orden, om man säger så, i Uppenbarelsebok 13, vers 3. Att hela världen kommer att följa odjuret. Vi har inte tid att gå in i detaljer, men de som är intresserade att göra det här är en symbol på ingen annan än antikristmakten då. Och det här föredraget, vi kommer inte att behandla det ur ett politiskt perspektiv. Vi skulle kunna göra det, men vi har inte tid att göra det. Vi skulle kunna behandla det här ämnet ur ett mediaperspektiv, det vill säga hur Hollywood och filmindustrin och musikindustrin och mainstream media, etablerad media, gör allt för att världen ska följa vilddjuret. Utan vad vi kommer att göra idag, den här eftermiddagen, att behandla detta ämne ur ett religiöst perspektiv. Med andra ord, under vilddjurets herravälde så kommer det att skapas en ny världsreligion. Det är det vad Uppenbarelseboken har att säga. Med andra ord, alla världsreligioner, även om du ser så här, Sebastian, det där låter tokigt. Vi kommer se exakt detta. Alla världsreligioner kommer att enas. Och med det, kristendomen, och om vi går ännu djupare i det, protestantism. Så innan vi hoppar in i studiet, jag vet att det jag kommer att presentera idag kan och kommer att upplevas som politiskt inkorrekt och kontroversiellt. Och det kommer att ses av många som trångsynt. Så personligen vill jag inte skapa något som helst bråk, utan vill istället utmana var och en av oss som är här och var och en av oss som kommer se det här på internet att återvända till den gamla goda vägen.
Vikten av denna presentation är att vi ska se vad det är som verkligen pågår. Därför att mycket av det som vi tycker är normalt nu var kanske inte det, säg 20, 30, 50 eller 100 år tillbaka i tiden. Så hur är allt egentligen i frågan? Ni förstår, för att protestantism och katolicism ska kunna enas så måste en stor mur förstöras helt och hållet. Denna mur måste komma ner. Det här är en mur som består av, eller i alla fall bestod av, många tegelstenar. Men om vi verkligen ska ha en enhet mellan dessa två grupper så måste den här muren komma ner och förstöras. Ni förstår, den här muren byggdes upp av ingen annan än de protestantiska reformatorerna cirka 500 år sedan. Och vad vi kommer att göra i det här studiet är att vi kommer att se vad det är som har hänt under de senaste 500 åren mellan protestanter och katoliker. Står den här muren kvar stark och orubblig som aldrig förr? Eller håller det på att förfalla, att det endast några få tegelstenar är kvar? För att vi ska kunna förstå vad det är som händer idag 2014, låt oss ta en historisk överblick av vad det är som verkligen har hänt. Därför att om vi förstår historien så kommer vi förstå vad det är som händer just nu. Och frågan är, protesten är över. Alla vägar leder till Rom. Så låt mig ta er tillbaka cirka 500 år i tiden. Rättare sagt 31 oktober 1517 för att vara exakt. Det här datumet förändrade hela den kristna världen och med det den då kända världen, kristendomen. En katolsk munk vid namn Martin Luther, som var en hängiven katolik, började studera Bibeln. Och ju mer han studerade desto mer såg han att de olika lärorna som kyrkan lärde ut stämde inte överens med Bibeln. Så vad gjorde han? Jo, Johan hade blivit professor vid Wittenberg universitetet, men den 31 oktober 1517 så spikade han upp de 95 teserna. Huvudsakligen som handlade om avlatsbrev och handel som han hade mot kyrkan. Det var det som han hade lagt upp på slottkyrkans fort där. Och det enda han ville ha var en diskussion. Han ville inte starta en ny kyrka. Han ville inte göra någonting annat. Det enda han ville ha var en vadå? Diskussion. Samtal. Låt oss gå tillbaka till Bibeln och låt oss se det vi gör verkligen stämmer. Han ville reformera kyrkan, men han ville aldrig starta en ny kyrka. Såklart, katolikerna tyckte inte om det sättet han utmanade lärarna som de lärde ut. Och vad hände? Han kastades ut. Men det var inte bara Martin Luther som ville åstadkomma en reform i kyrkan. Folk som John Calvin, John Knox, Swingley, Latimer, Cranmer och alla dessa hjältar, de byggde upp den här muren och grunden för denna murs stabilitet och orubblighet. Och de byggdes på, här har Luther då, och reformationens två grundpelare var återupptäckten av Kristus och hans frälsning. De upptäckte att frälsning kommer genom nåd och inte genom verk och definitivt inte genom kyrkan. Så det här är ett. Nummer två är upptäckten av antikrists identitet. Det där är nummer två. De studerade Bibelns profetier och de kom fram till att det var ingen annan än den romerska katolska kyrkan. När det kom till den första punkten så var de lite kringspridda. De var med på att frälsning kom av nåd genom tro. Men när det kom till Herrens måltid, Luther sa en grej, Calvin sa en grej och någon annan sa en tredje grej. Men när det kom till identiteten av antikrist, var och en av dem, de sa, det är Rom. Alla protestantiska reformatorer på 1600-talet
1700-talet och även vi går tillbaka till 1500-1400-talet, de identifierade Rom som antikrist. Här är några av dem: Wycliffe, Tyndale, Luther, Calvin, Cranmer. 17 århundrade, Bingham, översättare av King James Bibel. Och männen som publicerade Westminster och Baptist trosbekännelse. Herr Isaac Newton, intressant. Herr Isaac Newton. Visste ni att herr Isaac Newton skrev mer om Bibelns profetier än han skrev om vetenskap? Yeah. Intressant, men vi får inte läsa det i skolorna. Varför det? Wesley, Whitfield, Jonathan Edwards och mer nyligen Spurgeon, 1800-talets största predikant. Biskop Riley, Martin Lloyd-Jones, dessa män bland otaliga andra såg alla det påvliga ämbetet som antikrist. Och det var de här två upptäckterna som reformationen bromste, det exploderade. Bibeln höll på att översättas och folk kunde läsa Bibeln på deras språk. Det fanns ju inte förut. Och nu, budskapet gick ut överallt. Tyskland, Frankrike, Schweiz, Ungern, Europa och det kom även upp till Sverige. Och nu, Guds budskap håller på att gå ut. Men tro inte att Rom bara satt med armarna i kors. Vi kommer till det tridentiska kyrkomötet som varade mellan 1545 och 1563. Och det var ett av de viktigaste kyrkomöten för den katolska kyrkan där man avgjorde lärofrågor och rättsregler med den protestantiska reformationen som bakgrund. Och det här kyrkomötet kallas även för motreformationen. Så du har protestantiska reformationen, men katolska kyrkan svarar på alla de lärorna som protestanterna har fått fram genom tridentiska kyrkomötet. Och rådet bekräftade de flesta doktriner som hade blivit bestridda av reformatorerna. Transsubstantiation, det vill säga när prästen säger hoc est corpus meo, när prästen säger det här är min kropp, så är det Kristi bokstavliga kropp som man äter. När du dricker vinet så är det Jesu Kristi bokstavliga blod. Reformatorerna sa nej, det är en symbol. Därför att Jesus sa in the remembrance of me. Det vill säga, ni gör detta i påminnelse av mig. Om du gör någonting i påminnelse av någon, är personen där. Det var det, exakt. Och direkt. En av katolska kyrkans läror. Men de ser till den kyrkomötet. Transubstantiation. Det tror vi på. Rättfärdiggörelse genom tro och gärningar. Rådet bekräftade. Mässan, det vill säga Jesus, offras gång på gång på gång på gång på gång när det är mässa. Hebreerbrevet säger en gång. De 7 sakramenten, celibat, skärs, eld, avlopp, påvlig auktoritet. Dessa var de sakerna som rådet bekräftade. Och vi kommer strax komma tillbaka till tridentiska kyrkomötet strax, därför att det är otroligt viktigt. Men motreformationen bestod också av en annan del, nämligen skapandet av jesuitorden. Kallas egentligen för Jesu sällskap. Jesuitorden grundades av Ignatius Loyola 1534, stadfästa påven Paulus III. Ordens motto är Dei gloriam, större ära och allt det där. Och man fungerade också som en front för motreformationen. Vid tridentiska kyrkomötet uppträdde orden för första gången med uttalade målet att hindra reformationens utbredning. Intressant. Varför skapades jesuitorden? För att stoppa den protestantiska reformationen. Med andra ord, förstöra protestantism. I den stora striden läser vi, hon säger så här, på tal om jesuitorden. De tänkte emellertid bara hur de skulle kunna skaffa sig rikedom och makt.
för att med hjälp av dessa medel störta protestantismen och återupprätta den påvliga dominansen. 1500-talet, en order skapas för att förstöra protestantism och återupprätta den påvliga dominansen. Men nu ska jag säga, Sebastian, det där var bara för 1500-talet. Det där är inte för 2000-talet som vi lever i. Men jag har nyheter för er. Före detta påven, påven Benediktus den 16, skrev ett brev 2008, och det här är Vatikanens officiella hemsida. Ni kan ta en titt på det om ni har tid. Och han skrev ett brev to the fathers of the general congregation of the Society of Jesus. Så påven skriver ett brev då alla, inte alla, men delegater vid, som för adventister när de samlas för generalkonferensen, så finns det Jesu sällskap. Och påven har ett speciellt budskap för jesuiterna. Detta är anledningen till att jag bett er, och det här är 2008 förresten, vårt, om ett förnyat engagemang för att främja och, vadå? Försvara den katolska läran. Särskilt de viktigaste punkterna som är idag under hård attack. Varav jag gav några exempel. Jag vet och förstår väl att detta är en särskilt känslig och krävande punkt för er och för några av era medbröder. Särskilt de som deltar i teologisk forskning. Vad har vi där? Interreligiös dialog. Låt oss ha med det i minnet nu när vi fortsätter vår... Jesuiterna är med i vad? Interreligiös dialog. Annat ord för det? Ekumenik. Låt oss fortsätta. Dialog med samtida kultur. Just därför har jag bjudit in er och även bjuder in er när? Idag. Inte 1500-talet, men 2008. Jag bjuder in er idag att reflektera för att återupptäcka den fulla innebörden av era karaktäristiska fjärde löfte om lydnad till Petri efterföljare, påven, som inte bara involverar beredskap att sändas på tjänsteresor till avsteglandes långt borta Kina, Indien, men i den mest genuina ignatianska andan av känsla med kyrkan och i kyrkan att älska och tjäna Kristus där företrädare på jorden. Jag trodde att vi skulle älska och tjäna Jesus. Att effektiv och affektiv hängivenhet som måste göra er hans ovärderliga och oersättliga medarbetare i sin tjänst för den universella kyrkan. Med andra ord, jesuiterna även 2008 har blivit kallade idag försvara katolska lära, vara med i interreligiös dialog, och de är oersättliga medarbetare i tjänsten för att bygga upp den universella kyrkan. Ska vi fortsätta? Han skrev ett annat brev som till ledaren för Jesus sällskap. Och han har detta att säga. Så han berättar lite om vad som har hänt och vilka bra saker allmänna församlingen har gjort. Och mycket det där. Och kolla på det här. Som har beskrivits i följande former, vilken ni är väl förtrogna med. Att tjäna som Guds soldat under korsets fana. Och att tjäna Herren ensam och kyrkan. Under det romerska påven Kristi ställföräldrar på jorden. Och det är 1955. Detta är en särskild trohet. Sanktionerat för många av er med ett löfte om omedelbar lydnad i Petri efterföljare Perinde Akadavar. Vet ni vad det betyder? Perinde Akadavar. Till död. Eller tjäna mig. Ni ska lyda mig som en lik. Det är det vad det betyder. Ni ska lyda mig som en död kropp. Perinde Akadavar. Det är det vad det betyder. Det vill säga, om påven säger, där är vit, men det är svart.
papper är vitt. Du kan inte ifrågasätta det. Framför varför? Därför att lyda till prins Petri efterföljare, perinde a kadader. Ni är ett lik, ni har inga tankar, ni är inga människor, ni är robotar, ni är soldater. Och vad den officeren säger, gör det. Den här rörelsen, det här sällskapet, vänner, existerar för fullt. Och om vi säger att det här är en rörelse på 1500-talet, 1600-talet, jag tror vi är naiva. Jag tror vi är naiva. Idag är kyrkan, när? Idag. Fortfarande särskilt i behov av denna trohet. Vadå för trohet? Perinde askada. Av er som utgör kännetecknet för er order. Vad är kännetecknet för order? Perinde askada. Lyda Petri efterföljare som lik. Som en död kropp. Det är inte jag som ser, så bli inte arga på mig. Det här är från vatikan.va. Så ni kan ta en titt där. Och det är därför det är de här studierna är så intressanta. Ja. Bara en liten kommentar. För ett antal år sedan så sa den jesuitiska huvudprästen här i Uppsala till en församling. Ja, vi är jesuiter här. Och folk tror hela tiden vi är så hemska. Nej, men det är för länge sedan. Nu är vi helt annorlunda. Perinde ha kala. Tack för den kommentaren. Och förresten, om ni har några frågor, om ni har några, någonting att säga, vi kan samtala om det. Vi kan ha en frågestund efter det. Och, för jag tror att det vi kommer studera idag, jag ser på några av era ansikten och uttryck att Perinde kadaver, är det verkligen så? Det var inte jag som sa det. Och det underbara med det här är att jag läser bara. Så bli arga på dem som jag läser från. Så frågan är då, hur kan man stötta protestantismen? Jo, genom att infiltrera olika samfund, men framförallt införa olika obibliska läror. I och med att sann protestantism står på Bibeln som grund, så måste man föra in lite förvirring, lite babylonisk anda och oklarheter. Kommer ni ihåg vad den protestantiska reformationen byggde på? Den här muren, den här stora, stora muren mellan dessa två är byggt på Kristus och hans frälsning, men upptäckten av antikrists identitet. Så Rom tänkte så här. Vi måste attackera några av de här punkterna. Därför att så länge protestanterna tror på de två grundläggande punkterna så kommer vi aldrig att kunna störta protestantismen och återupprätta påvlig dominans. Så vilken punkt tror ni att de attackerade? Det var inte nummer ett. Det var nummer två. Vet ni varför? Därför att de visste att protestanterna är inte så dumma. Om man försöker attackera nummer ett, det kommer inte att gå. Men istället är det nummer två. Men, Rom tänkte, om vi ser till att protestanterna inte tror att Rom är antikrist, så blir det så mycket enklare att de kommer komma tillbaka till moderkyrkan. Det här är inte längre någon fiende eller någon sådan, utan det här är endast en kyrka med några oklara, obibliska läror. Och det är riktigt smart. Tar du bort den ene, så kommer den andra att följa automatiskt. Och fram till denna punkt, Roms huvudsakliga metod för angrepp var i stort sett liksom frontal. Det var fysisk angrepp. Och ju mer man angrep och ju mer man förföljde protestanterna, därför mer såg de att det här är verkligen den som Bibelns profetier har sagt. Så nu, Rom måste förändras. En ny taktik måste komma. Något som var mindre uppenbart. Och den eftertraktade lösningen återfanns i jesuitorden. Så vad man gjorde var att man skapade två olika tolkningar när det kommer till Bibelns profetier om antikrist. Det första var preterism. Preterism och det andra är futurism. Dessa tankar har funnits innan jesuitorden, det är inte det jag säger.
Men jesuitorden, vad säger man? Man tog ihop alla teorier och man gjorde det riktigt, riktigt bra. Jesuitprästen Luis de Alcázar skrev boken som propagerade för preterism. Det vill säga, antikrist finns inte nu. Antikrist kom antingen i Antiochus Epiphanesen, fjärdes period, eller så kom det vid romerska riket. Så antikrist finns i dåtiden. Så det är den första tolkningen. Andra tolkningen är futurism. Det vill säga antikrist finns i framtiden. Och det var också en jesuitpräst. Intressant hur de ploppar upp. Francisco Ribera skrev boken In Sacrum, som lärde ut futurism. Antikrist ska komma i framtiden. Och man sa så här, antikrist är en person, inte ett system. Man skulle återuppbygga Salomos tempel i Jerusalem. Och uppryckandet, rapture, som ni kanske har hört, det kommer från den här boken. Bibeln säger att när Jesus kommer tillbaka så ska vi uppryckas med honom. Men den här teorin är att innan Jesus kommer tillbaka så uppryckandet sker. 7 år ska gå och sen ska Jesus komma. Ursprung? Jesuitåret. Om du skulle fråga vilken protestant som helst så är det den här tolkningen de trodde på. Men problemet är att de inte ens vet den här tolkningens ursprung. Att det har kommit från en jesuitpräst. Och i och med att man har helt förlorat kompasset, Rom är inte antikrist, utan framtiden eller preterism, så börjar Rom bli moderkyrkan. Vi kommer se det strax. Nu när vi kommer komma till vår tid. Vi kommer förstå exakt vad jag säger. Men det var inte så enkelt som man trodde. På 1860-talet och 70-talet, så nu har vi kommit till 1800-talet. Denna mur var fortfarande hur hög som helst. Det rådde fortfarande stor antikatolicism i den protestantiska världen. Detta satte även mer fiendskap, mycket på grund av påven Pius, när han sa 1854 om Jungfru Marias obefläckade avlelse. Vad är det för något? Med andra ord, den katolska läran enligt vilken Jungfru Maria genom nåd och ett särskilt privilegium från Gud från sin första tillblivelse har varit fri från arvsynd. Så i och med att Maria var syndfri, det var därför Jesus kunde vara syndfri medan han var här på jorden. När protestanterna såg det här, de tänkte, va? Det här är så emot vad vi tror. Muren blir högre och högre. Samma påve sa om meningslösa och vilseledande doktriner eller fantasterier som försvarar samhällsfriheten är en högst skadlig villfarelse. En pest som ett land framförallt må frukta. Muren byggs på. Den 18 juli 1870 på det första Vatikankonciliet blev påven förklarat att vara ofelbar. Det vill säga när påven talar ex cathedra så är de heliga och okränkbara som om de var givna av Gud själv. Protestanterna tänker, men hur kan ni göra det här? Muren blev större och större. Och 1950 påven Pius den 12:e skrev om Marias himmelsfärd. Det vill säga, Maria är inte i graven och väntar uppståndelsen. Maria har uppstått och hon har stigit upp till himmelen. Kolla på det här i dokumentet. Jag vet inte hur många punkter som läggs fram. 20 någonting. Och i näst sista punkten så ser man så här. Här har ni källan om ni inte tror mig.
Det är förbjudet för någon människa att ändra på detta. Att Maria har Marias himmelsvärd. Detta, vår förklaring, uttalande och definition eller genom förhastat försök motsätta sig och bekämpa det. Om någon skulle anta ett sådant försök, låt honom veta att han kommer att ådra sig den allsmäktige guden som bringer dem de heliga apostlarna Petrus och Paulus. Det vill säga, de som ifrågasätter den här doktrinen, you better watch out. Därför att du är i fel sällskap. Men vet ni vad det innebär? Om det är verkligen sant att det här med Marias himmelsvärd, så kom nästa steg. Och ännu en gång, muren byggs upp. Maria är, och jag vet inte hur det är på svenska, co-redemptrix och co-mediatrix. Medfrälserska och medförmedlerska. Så med... Frälserska och med... Förmedlerska. Så med andra ord, Jesus är inte... Vi behöver någon annan. Och ännu en gång, 1950, protestanterna säger, men nåd sker, men frälsning sker av nåd genom tro i vad Jesus har gjort. Katolikerna säger, ah, det är sant. Du behöver Maria. För Maria har nu blivit himmelens drottning. Och här har ni några bilder, här i källan. Vad har vi i Marias ställe? Sår. Som om det är hon som har dött på korset. Och här, fadern och sonen ger nu kronan för att hon är himmelens drottning. Missförstå mig inte, jag respekterar jungfru Maria. Hon var en helig kvinna enligt Bibeln. Hon var, men inte så pass. Hon sa i Lukas kapitel 1, å min Gud, min frälsare. Vilket betyder att hon behövde en frälsare. Som vi, det här är intressant, kolla, från händerna kommer ljus. Som vi har tillgång till den evige fadern endast genom Jesus Kristus, så har vi tillgång till Jesus Kristus endast genom Maria. Som i andra ord, vill vi komma till fadern, vi måste gå till Jesus. Men om vi ska gå till Jesus, vi måste gå till vem? Och ni blir chockade över vad protestanterna tror nu för tiden om Maria. Maria har tagit Jesus plats. Det är det vad ni ser i de här olika dokumenten. Jesus sätts alltid åt sidan. Antingen är det den helige anden som tar Jesus plats, eller Maria, eller någon helgon, eller inte vet jag vem, som tar Jesus plats. Fascinerande. Dessa fyra drag gjorde att separationen mellan protestanter och katolikerna växte allt mer. Men på sistone, vänner, de sista 50 åren, inte ens det. De olika uppoffringarna som gjordes av reformatorerna har ignorerats. Och muren är på väg ner. Tegelsten efter tegelsten. De kommande minuterna framför oss, jag kommer att visa exakt vad det som händer mellan protestanter och katoliker. Och det här är väldigt, väldigt oroväckande. De senaste 50 åren har protestantiska samfund tagit större och större steg mot enhet och glömt bort deras förflutna. Men hur kunde detta ske? Vi har tidiga steg mot denna enhet. Begreppet ekumenik kommer från grekiskan oikomene, som betyder den helande goda världen. Tidiga steg, 1910, The World Missionary Conference i Edinburgh arrangerades, och rörelsen hette då Faith and Order. Och John Mott,
som var ledaren för den här rörelsen, han sa så här: världens evangelisation i vår generation. Med andra ord, låt oss komma tillsammans och evangelisera världen. 1925, konferensen hölls i Stockholm. 1925. 1937 i Oxford, sloganen var, mottot var, Doctrine divides, service unites. Och det här är ett nyckelbegrepp som vi måste förstå. Det här är ett nyckelbegrepp som sedan den där tiden har använts även i vår tid, även i vår. Doctrine divides, service unites. Med andra ord, doktriner separerar oss, skiljer oss, men tjänst förenar. Intressant. Låt oss fortsätta. 1948, World Conference on Faith and Order, som blev World Council of Churches, det vill säga kyrkornas världsråd. William Temple, han var grundare av World Council of Churches. Han säger så här: splittringens synd inom kristendomen. Det var det han pratade om och om och om igen. The sin of divisiveness in Christendom. Vad tror ni han pratade om? Kan det vara den protestantiska reformationens splittring från moderkyrkan? Ända fram till denna period, relationen mellan katoliker och protestanter är kall, men allt skulle förändras på andra Vatikankonciliet, som varade på 1960-talet. Och andra Vatikankonciliet gav kyrkan en facelift, den uppdaterade kyrkan. Stora ledare från protestantiska kyrkor fick komma och vara observatörer. Det hade inte hänt innan. Vi förstår, innan mötet kallades de för kättare. Alla som hade lämnat moderkyrkan kallades för kättare. Men helt plötsligt så kallas de för separerade bröder. Och man börjar ta små steg. Och är någon som känner igen de här två männen i kostym, progressiva katolikerna? Någon som känner igen honom? Ser namnet Ratzinger? Ja. Det var han, Benediktus den 16:e. Den före detta påven. Han har vi här. Och här har vi Karl Rahner. En jesuitpräst, den största, i alla fall inom den teologiska världen så ser man. Han var den största teologen på 1900-talet. En jesuit och en blivande påve är bakom kulisserna och leder andra Vatikankonciliet. Det är så många som säger att Rom har förändrats efter Vatikan II. Jag vet inte om ni själva har hört det. Rom har förändrats. Frågan är inte om Rom har förändrats, men istället hur Rom har förändrats. Det besvarar frågan ur två olika perspektiv. Mer intressant, på vilka områden har Rom inte förändrats? Doktriner förblir så som de var. Vad menar jag med det? När det kom till grunddoktrinerna, det som är grunderna för den katolska kyrkan, Rom har inte förändrats. Rom är fortfarande samma kyrka som det var 100 eller 500 år sedan. Och jag tvekar inte att säga att Rom kommer inte förändras när det kommer till doktriner. Och detta är någonting som jag vill att ni ska förstå när vi fortsätter vår studie. Och snart ska vi ta en kort liten paus. Så har Rom förändrats? På sätt och vis har Rom förändrats när det kommer till gudstjänster. Liturgi, med andra ord, före andra Vatikankonciliet, mässan hölls på latin. Så du hade ingen aning om vad prästen sa. Efter Vatikankonciliet, i Sverige är det på svenska, i Ungern är det på ungerska och så vidare och så vidare. Så folk börjar förstå mer och mer. Men Rom har inte förändrats
när det kommer till doktriner. Låt mig ge er ett exempel från vår tid. Vad ni ser här, den 17 juli 2007, Vatikan publicerade ett dokument som fick stor uppmärksamhet i den kristna världen. Titeln för dokumentet var Responses to some questions regarding certain aspects on the doctrine of the church. Så några frågor som om vissa aspekter av läran om kyrkan. Och det här är ett svar. Ni förstår, romersk katolsk teologi lär ut att frälsning kommer från kyrkan. Och många protestanter ifrågasätter det. Om vi ska komma ihop i en ekumenisk dialog och relation, betyder det att vi måste bli en del av katolska kyrkan? Och det här var skrivet av påven Benedikt den 16 förresten. Så det här är otroligt spännande. Så här är inledningen och här är olika encyklikor som påven säger att de erbjuder stora riktlinjer för praxis, och jag önskar att vi hade tid att gå in i dem. Det är otroligt spännande läsning. Speciellt du har Bibeln och så läser de här encyklikerna. Fascinerande. Och här har du ut unum sint, that they may all be one. De ska bli ett. Och allt det här publicerades av troskongregationen. Någon som vet vad troskongregationen var? Det var inkvisitionen och Ratzinger var chefen. Som i andra ord, 1500-talet, 1600-talet. Det här heter inte troskongregationen, det heter inkvisitionen. Jag vet att inkvisitionen har ett dåligt namn, ett negativt namn. Låt oss byta namn, troskongregationen. Så det som vi kommer se här publicerades av före detta inkvisitionen. Och låt oss se, det finns mycket missförstånd i den här teologiska debatten och det är därför vi vill ta reda på allt det här. Så svar på frågor. Första frågan. Har andra Vatikankonciliet ändrat den katolska läran om kyrkan? Vad är den läran om katolska kyrkan? Allena saliggörande. Absolut. Så har andra Vatikankonciliet ändrat det? Låt oss svar. Andra Vatikankonciliet varken ändrade eller avsåg att ändra denna lära, utan det utvecklade, fördjupade och mer fullständigt förklarade det. Fråga, har Rom förändrats? Nej. Detta var precis vad Johannes 23 sa i början av rådet. Det finns ingen bättre kommentar att göra än att säga att det här utfärdandet förändrar verkligen ingenting av den traditionella läran. Vad Kristus önskat kommer vi också, vad du var, är fortfarande. Så det som var för 500 år sedan, finns fortfarande. Vad kyrkan har lärt genom århundradena, vi lär också. Enkelt uttryck, det som har talat är nu uttryckligen så. Och så vidare. Andra frågor. Vad är meningen med påståendet att Kristi kyrka subsist, det vill säga existerar i den katolska kyrkan? När var det här skrivet? 2007. Inte så långt ifrån. Kristus etablerade här på jorden bara en kyrka. Och instiftade det som en synlig och andlig gemenskap. Som från början och genom århundradena har alltid funnits och kommer alltid att finnas. Och där enbart finns alla element som Kristus själv instiftade. Denna enda Kristi kyrka som vi bekänner i trosbekännelsen som en helig, katolsk och apostolisk. Denna kyrka utgjorde och organiserade i denna värld som ett sällskap existerar i. Katolska kyrkan som styrs av Petri efterträdare och biskoparna i gemenskap med honom. Så enligt katolsk lära, Kristi kyrka är katolska kyrka.
Varför var det uttrycket subsists in, det vill säga existerat i, antaget istället för det enklare ordet är? Bra fråga, jag tycker det var fråga. Respons. Användningen av detta uttryck, vilket indikerar fullständig identitet av Kristi kyrka med den katolska kyrkan, fullständigt, ändrar inte läran om kyrkan. Snarare det kommer från och lockar fram tydligare att det finns många delar av helgelse och sanning som finns utanför hennes struktur, men som gåvor riktigt tillhör Kristi kyrka, driven mot katolsk enhet. Av detta följer att dessa separerade kyrkor och gemenskaperna, vilka är de? Protestanter. Även om vi tror att de lider av defekter, 2007 var det skrivet, berövas varken vikt eller betydelse i frälsningens mysterium. Faktum är att Kristi ande inte har avstått från att använda dem som instrument för frälsning, vars värde härrör från nådens och sanningens fullhet som har anförtrotts den katolska kyrkan. Som i andra ord, protestanter, du, var och en av oss, vi är med i frälsningens mysterium. Men det sker endast genom nådens och sanningens fullhet som har anförtrotts den katolska kyrkan. Som i andra ord, den här nåden och helgelse och sanningen som kommer från kyrkan, det är endast så att du och jag kan på något sätt leda folk tillbaka till kyrkan. Fascinerande! Och jag fattar inte hur folk kan vara med i ekumeniska dialoger och tro att allt är okej. Å andra sidan, jag måste tillägga, vi ska vara vänliga. Vi ska visa Kristi kärlek. Men där vi skiljer åt den teologiska diskussionen, vi måste stå fast på det. Och nu kommer den femte frågan, som är stor vikt. Varför har rådet och de av läroämbetets texter sena rådet inte använder titeln kyrka när det gäller de kristna gemenskaperna som föddes ut ur reformationen av det 16 århundradet? Som i andra ord, katoliker, varför ser ni inte att protestanter är en del av Kristi kyrka, eller att de är Kristi kyrka? Enligt katolsk lära, dessa gemenskaper åtnjuter inte den apostoliska successionen i sakramentets vård och därför berövas av en konstitutiv del av kyrkan. Dessa gemenskaper som, just på grund av avsaknaden av det sakramentala prästadömet, inte har bevarat det genuina och integrerade innehållet i det eukaristiska mysteriet, kan inte, enligt den katolska läran, kallas för kyrkor i egentlig mening. Med andra ord, alla protestantiska samfund är inte del av Kristi kyrka. Kristi kyrka är katolska kyrkan. Och vi är endast bara separerade bröder som behöver komma tillbaka till moderkyrkan. Och varför inte? Det finns ingen apostolisk succession. Sakramentala prästadöm, det vill säga att vi har inte de här olika 7 sakramenten. Vi har bara 2. Som är bibliska. Och vi har inte den eukaristiska mysteriet. Herrens nattvard, när prästen ser hokus corpus meum. Brödet blir till Jesu bokstavliga kropp. Brödet blir till Jesu bokstavliga kropp. Och vinet till Jesu bokstavliga. På grund av det här kan inte påven Benediktus stadsfäste och bekräftade dessa svar som antogs vid kongregationens planalsession och beordrade dess offentliggörande. Har Rom förändrats? Absolut inte. Långt ifrån. Vad läste vi? En utvecklade, fördjupade och mer fullständigt förklarade vi. Och nu när vi har kommit hälften av vår studie,
Vi har sett vad som har hänt sedan 1500-talet. Vi har sett att Rom inte har förändrats. Och jag tror vi kan ta en kort liten paus. Och med de här tankarna kommer det bli mycket enklare att förstå vad det är som händer. Och framförallt förstå protestantismen i spelrum. Så låt oss ta några minuter.